Att växa ändligen. Genom att tacka Gud. Att växa genom tacksägelse. Paulus han önskade sig, skriver han i Filippebrevet om att han skulle gärna vilja flytta vidare till himlen. Målet är, är liksom bättre. Det är dit han vill. Men ändå så uttrycker han att jag vill bli kvar hos er alla och hjälpa er, och så står det så här, hjälpa er till framsteg och glädje i tron. Det, det, han, han vill att de kristna, att församlingen ska få växa, ska få, att det ska ske framsteg och att man gläder sig mer och mer i den tro som man har. Och i början utav det här brevet, Filipperbrevet 1 och 9, skriver han så här, min bön är att er kärlek mer och mer ska överflöda. Och leda er fram till insikt och klart omdöme. Det kristna livet handlar om att växa. Inte att bli räddad, frälst och sen var det allt. Utan att få växa, lära sig mer, få insikt. Kunna ha ett omdöme att fatta beslut. Att förstå. Men också växa i kärlek, i glädje och i tro. Var så till sinnes som Kristus Jesus var. Skriver han Paulus i Filippe brevet 2 och 5. Det vill säga att bli mer lik Jesus. I, våra, I vårt sinne, i våra tankar, i våra reaktioner. Ni vet. Du vet hur du reagerar, jag vet, inte, vet du hur jag reagerar? Jag kan bli jätteirriterad ibland och arg. Ja, men det var ju inte det jag ville. Fast Jesus blev ju också arg ibland när han rensade ut de där månglarna ur templet. Men det är ju inte den där magkänslan som jag vill, för jag tror inte att den återspeglar Jesus på det sättet. Och så kan jag vara jättefrustrerad över att jag har blivit 45 och har massa later och olater och, och, och saker i mitt liv som fortfarande inte är så mycket Jesus. Men tänk att du och jag, tills den dag vi lämnar jorden, så kan vi få växa. Och tänk att det är Guds vilja, det är Guds plan för dig och mig. Kan vi få ett Amen till det? Yes, det är Guds ord. Låt mig säga någonting om att tacka Gud. Ja, det är väl enkelt. Efeserbrevet 5 och 20. Tacka alltid. Tacka alltid vår Gud och Fader för allt i vår Herre Jesu Kristi namn. I första Thessalonikerbrevet 5 och 18. Tacka Gud under alla livets förhållanden. Kolosserbrevet 2.7. Överflöda i tacksägelse. Inte bara lite grann. Inte tack, Gud. Det var väl bra. Det var okej. Okay. Jag överlevde. Överflöda i tacksägelse inför Gud. Psalmisten proklamerar så ofta tacka Herren Ty han är god. Amen. Tacka Herren, ty han är god. Jag ska hämta, jag fick ett sms, jag ska hämta någonting därifrån. Jag fick ett sms i slutet av november. Från Rosa som tackade Gud här. Hon skrev, här är jag. Jag vill tacka, för alla förböner. Rosa är föreståndare för Citybutiken, vår second hand-butik här inne i stan. Men har kroppsligt varit väldigt svag. En längre till hela det här året i princip. Men man kan vara svag i kroppen och stark i anden. För Gud uppenbarar sig på helt fantastiska sätt just när allt annat sviker eller den normala kraften inte finns där som vi ju så lätt förlitar oss till. Rosa eller Thomas, vid något annat tillfälle får ni eh, gärna får du gärna berätta själv. Men eh, Rosa fråga får jag ge församlingen en bild? Som tack för alla förböner under den här tiden. Och då målade hon Jesus. Vid hans dop, när han kommer upp ur vattnet och Guds röst hörs och den heliga ande sänker sig över honom och han går ut i tjänst. Ett tack till församlingen och jag känner att tacksägelsen överflödade när du målade det finns alltså ett samband mellan att, att växa och att tacka Gud. Det hjälper att tacka Gud om man vill växa. Det står så här till exempel i Kolosserbrevet 2.7 som jag delvis redan citerade. Låt er rotas och uppbyggas i honom, det vill säga i Kristus. Och befästas i tron, i enlighet med den undervisning ni fått och överflöda i tacksamhet. Det stod rotas, uppbyggas, befästas. Det är väl att växa? Att rotas, att få fastare rötter ner mot djupet. Att, att byggas upp, att bli större, att växa och att befästas. Bli stabil mot livets vindar och stormar och gör detta med en överflödande tacksägelse. Tacka Herren alltid. Under alla livets omständigheter. Om du vill växa. Det är Guds vilja, än en gång vill jag säga det. är Guds vilja att du och jag ska få växa. Att vi ska helgas som pingsa, Gud är helig, var därför heliga. Bli helig i allting. I vår inställning, våra reaktioner, våra beslut som vi fattar. Det här är vad Gud vill. Ni vet att Bibeln använder, tror jag, tre gånger ordet kristen. Men det är ju det som vi använder som begrepp för oss själva. Men i Bibeln tror jag det finns tre gånger att man kallades för de kristna. Framförallt så kallades de lärjungar eller efterföljare. Och i ordet lärjunge finns det med det är någon som lär sig, som växer, som blir som sin mästare i allting. Det här är Guds vilja för dig och mig. Inte status quo, inte att köra fast. Trots att det finns tider då vi verkligen kör fast. Som människor i vår utveckling, ekonomiskt, i relationer. Ingenting rör sig och, och vi kan bli oerhört frustrerade. Men du ska veta att hela tiden så vill Gud att du ska få växa. Om solen skiner på dig eller om det regnar. Gud, ja sol och regn behövs för tillväxt. Eller hur? Gud vill att du ska växa. Så tacka honom, vad dina omständigheter än är. Han är på din sida och han är med dig. Amen. Så Tacksamhet påverkar. Det är inte det enda som för till tillväxt. Men det är det jag vill lyfta fram vid årets slut 2015. Det påverkar vår tillväxt, vår mognad. Det står så här i Romarbrevet 12. Anpassa er inte efter denna världen. Utan låt er förnyas. Låt er, förvandlas. låt er förvandlas genom förnyelsen av era tankar. Så att ni kan avgöra vad som är gott och rättfärdigt och behagar Gud. Vi förvandlas genom en förnyelse av vårt sinne och våra tankar. Var så till sinnes som Kristus Jesus var. Och Där är tacksägelsen ett redskap. Men det är inte bara en, en teknik. Jag vill likna det vid en, en kanal, ett rör, där du öppnar eh, kranen. Där du öppnar kranen. och Genom detta rör så flödar den heliga Ande. När du tackar tackar Gud för honom, för vem han är, vad han gör, för det han har planerat för dig. När du tackar honom oavsett dina omständigheter, då är det som att öppna den här kranen. Och genom detta rör flödar den helige och kan göra att Guds vilja sker i dig och mig. För Jesus har inte gett oss ett självförbättringsprogram, där du ska bli en bättre kristen. Utan han har gett dig redskap, kanaler som den heliga ande vill arbeta igenom dig. För att Jesus ska synas ännu tydligare i dig och mig. Och det sker när den heliga ande får frihet, får utrymme att göra vad han vill i dig. Därför skriver Paulus, låt det uppfyllas av den heliga ande. Låt det uppfyllas, öppna den kran. tack. Tacka Gud fader för hans gåvor, för vem han är, vad han gör. Lova och prisa honom och se hur detta blir ett flöde när du öppnar den kranen på det sättet. Ska jag säga någonting om att inte växa andligen? Det här, att det inte går vidare. Det skriver Paulus till Korinterna i kapitel 3, första Korinterbrevet 3. De första tre verserna. Bröder, själv kunde jag inte tala till er som andliga människor, utan som kötsliga människor, spädbarn i Kristus. Vi ska växa, vi ska bli andliga människor, skriver Paulus. Vi ska inte vara kötsliga människor. Andliga människor ledda av Guds ande, fyllda av Guds ande. En kötslig människa lever som han själv vill leva och lära. På det sätt som, det här är jag, och så här gör jag, och så här tänker jag, så här reagerar jag, och det är jag och det är bra. Det är människan som, som bara låter sig påverkas av världen. Och inte utav Gud och Guds ande. Men han säger jag kan inte tala till er som andliga människor. Utan som kötsliga människor Så skriver, som spädbarn i Kristus, mjölk gav jag er att dricka. Fast föda fick ni inte, den tålde ni ännu inte. Och det gör ni inte nu heller. Eftersom ni fortfarande är kötsliga. Så länge det råder avund och strid bland er, är ni då inte kötsliga och lever som alla andra. Han här ger Paulus ett av många exempel på när vi inte blir lika Kristus i vårt sinnelag. Utan vi präglas av avund och stridigheter med andra. Och så, Det här är ett tecken på att du är fortfarande absolut en bebis. Du kan inte ta emot den minsta lilla köttbit eller bröbit utav Guds ord. Utan fatta bara det detta som flyter in i munnen som, som utav sig själv. Mjölk. Men målet är att växa. Han skriver så här Paulus, Galaterbrevet 5 och 19. Om köttets gärningar. Precis det är det som, som kommer ut eh, ur oss. De handlingar, de reaktioner som kommer. Och som visar vad som är i oss. Kan vi ta en, nu under? Jag hade en klementin med mig här. Kan vi se om man, om man pressar den så där Så kommer det ju. Jag smakar lite. Mm, det var en clementin. Kan jag torka upp golvet? Okay. Alltså jag, jag ser på några de tycker att jag borde torka här. För de har varit med och lagt mattorna här för många år sedan och tycker att de här är fina som de är. Så ska vi se till att de är bra. Livets omständigheter kan pressa oss mer än jag pressade den här clementinen. Och då kommer det ut som är i oss. Visst har du märkt det någon gång? Ur dig och ur mig. Det är därför som man skriver, låter uppfyllas av anden. av anden. Bli så till sinnes som Jesus Kristus var. Så att det får prägla mer och mer av den där reaktionen som du inte hinner förbereda. Det där som bara är där i momentet. Om det är någon som tror att jag känner mig lyckad eftersom jag står och predikar över det här så ska han inte tro att det är så. Jag vill växa med Guds nåd och Guds hjälp. Och det är den heliga ande, församlingens förböner. Det är vi tillsammans som kan få växa. Då står det så här i Galaterbrevet 5 och 19. Köttets gärningar är uppenbara. De är otukt, orenhet, lösaktighet, avgudadyrkan, svartkonst, fiendskap, kiv, avund, vredesutbrott, gräl, splittringar, villoläror, illvilja, fylleri, utsvävningar och annat sådant. Och så säger han det här som är mycket svårt att smälta. Jag säger er i förväg vad jag redan har sagt. De som lever så, Ska inte ärva Guds rike. De som lever så ska inte ärva Guds rike. Vad kan vi lära? Det finns inget status quo i vårt lärjungaskap. Jag har gått nåt hit men nu räcker det. Jag har blivit, mina synder har blivit förlåtna men jag tänker inte förlåta henne. Det finns ingen sån status quo där vi säger, nu räcker det Gud. Den här utmaningen är för stor, den bryr jag mig inte om. Vi måste leva med vår Herre. Nära vår Herre. Men låt mig lägga in det här för den som blir mycket orolig nu. Bibeln säger, och Paulus skriver, vi är frälsta av nå. Inte av goda gärningar och självkontroll i an, alla livets situationer. Genom tron, det är brevet 2 och 8, så välkänt. Ty av nåden är ni frälsta genom tron, inte av er själva. Guds gåva är det. Inte på grund av gärningar, för att ingen ska berömma sig. Ty hans verk är vi skapade i Kristus Jesus, till goda gärningar som Gud har förberett, så att vi ska vandra i dem. Vi är frälsta av nåd. Inte av våra gärningar eller icke gärningar. Men han vill att vi ska växa. Ja, han vill till och med att vi ska vandra i de goda gärningar som han har planerat för ditt liv. Och för ditt liv. Som han har planerat för dig och mig. Att vi ska få liksom vandra i dem. Det finns en viss automatik i det. Herren har förberett din dag. Han har förberett månaden, året som kommer. Han har förberett ditt liv. genom dig vill han göra, vill han genom sina goda gärningar visa världen och dig vem han är. Och du får vandra i dem. Det är därför han säger, låt er uppfyllas av anden. Väx med Jesus hela vägen. Så. Anden, det är han som låter en sån här ny inställning mogna fram. Ska vi läsa om andens frukter? Fortfarande i Galaterbrevet 5, vers 22. Andens frukt däremot är. Alltså andens frukt, är det som produceras av att anden bor i dig och mig, har härskap i dig och mig. Andens frukt däremot är kärlek, glädje, frid, tålamod vänlighet, godhet, trohet mildhet och självbehärskning. Sådant är inte, är inte lagen emot, skriver han. Det här är det som kan få mogna fram, den inställningen i oss, det sinnelaget. När vi ger den heliga ande utrymme. Den heliga ande trivs i ett tacksamt hjärta. Han trivs i ett rent hjärta och i ett tacksamt hjärta. Där vill han vara. Där Gud fadern blir tackad. Där Jesus blir ärad. Där det finns tacksägelse i hjärtat och på munnen. Och Det är därför som tacksamhet leder till andlig tillväxt. Filipperbrevet 2.13 säger, Till Gud är den som verkar i er, både vilja och gärning, för att hans goda vilja ska ske. Det är Gud som gör det när vi ger honom utrymme. Då finns motivationen där, då finns viljan där att göra det som är rätt. Då finns kraften där att förhärliga Gud. Att tacka Gud varje dag gör att du växer. Att tacka Gud varje dag. Att inte tacka Gud för dig bort ifrån honom. Det är ett sånt här allvarsord igen från romabrevet 1 och 21. Om att inte tacka Gud. Fasten, de kände till Gud, prisade de honom inte som Gud eller tackade honom utan förblindades av sina falska föreställningar så att mörkret sänkte sig över deras oförståndiga hjärtan. De påstod att de var visa, men blev till dårar. Det var avsaknaden av att prisa Gud och att tacka Gud som gjorde som gör att människor är förblindade. Att man ser inte vem Gud är, vad han gör, vad han vill för dig och mig. Den det är ju, visst är det så? Tänker inte du också så ibland? Förstår inte människor att, hur god Gud är? Tänk att han älskar dig och mig som jag är. Halleluja. Tänk att han har goda tankar och en framtid för dig och mig. Underbart. Tänk att han har tagit i tur med döden, med synden, allt som vi inte kan göra. Han har gett oss liv och ett evigt liv. Halleluja! Inte det är självklart att vi alla borde springa på den vägen? Kan man tycka. Men det finns en andlig blindhet som kommer av att man inte vill prisa Gud som har skapat allting. Att man inte vill tacka honom som ger livet. Förstå att tacksägelse har en sån, sån kraft i sig. Att när du tackar Gud, då sker någonting. Ja, då trivs den helige ande i dig, i ditt liv. Och ger den här tillväxten som du och jag, innerst inne, så mycket längtar efter som människor. Åh, att jag fick förvandlas, lära mig, bli annorlunda, bli som Jesus. Ja, tacka Gud varje dag. Du och jag väljer. Vad vi sår får vi också skörda. Låt mig också säga någonting. Om att tacka Herren gemensamt i gudstjänster. Det här är en del, man tackar Gud när man är ensam. Man tackar, kan också tacka Gud tillsammans i gudstjänster. I Efesierbrevet 5 och 18. Berusa er inte med vin. Sådant leder till ett liv i laster. Låt er istället uppfyllas av anden. Så att ni talar till varandra med salmer, hymner och andliga sånger och sjunger och spelar för Herren i era hjärtan. Tacka alltid vår Gud och Fader för allt i vår Herre Jesu Kristi namn. Och mycket liknande bibelställe i Kolosserbrevet 3 och 16. Låt Kristi ord rikligt bo hos er med all sin vishet. Undervisa och förmana varandra. Med salmer, hymner och andliga sånger. Och sjung med tacksamhet Guds lov i era hjärtan. Amen. Precis. Salmen 147 och 7 säger, sjung till Herren med tacksägelse. Lovsjung vår Gud till harpa. Salmen 106 och vers säger, tacka Herren, Ty han är god, ty hans nåd varar evinnerligen. Och så följer ett underbart kapitel som avslutas i vers 48. Lovad vare Herren, Israels Gud, från evighet till evighet, och allt folket ska säga, Amen. Halleluja. Där står det. Allt folket ska säga, Amen. Halleluja. Det är att prisa Herren och tacka honom för hans godhet. Och göra det gemensamt. När man är i hemgruppen. När man söker ett tillfälle för det i värdgruppen. I teknikergruppen. I evangelisationsgruppen. I gudstjänsten. I möten. Att tillsammans tacka och lova Gud. Det är med sång, med harpor i våra hjärtan. Om ett fullt uttryck. Det här är Guds vilja för dig och mig. I Gamla Testamentet, som vi inte lever i, men där fanns det leviter, så kallade tempeltjänare. Och det står i Första Krönikeboken att morgon och kväll, skulle de stå vid templet och lova och tacka Gud. Det var en del av deras anställningskontrakt. Från det att de var 20 år gamla, tills de var 50 år gamla och fick gå i pension. Då kanske de gjorde det frivilligt efter det. Men där skulle det, vid det tempel som fanns i Jerusalem, där skulle Gud lovas och tackas morgon och kväll. Och så kom människor dit för att offra många offer. Och Bland annat tacksägelseoffer. Jättekort om det. Tacksägelseoffret, de var frivilliga. Det var inte pålagt. Du har syndat, du har skuld, du måste ge ett offer för försoning. För Nej, tacksägelse var ofta i samband med att tacka Gud för hans godhet. Hans välsignelse och också att överlåta, ge någonting till Herren. Så man, Det var frivilligt. Och vad man gjorde med de här tackoffren det var att man, prästerna, de, det var ju djur alltså som offer, de skulle lyfta upp dem inför Gud. Och Jag tänker på lyfta händer som så ofta står om i Bibeln. Att lyfta upp. Det här tillhör dig Gud. Mitt liv. Och Man skulle inte bara lyfta offret utan man skulle även vifta offret. Och så viftade de med det så här. Så att alla såg att det här tillhör Gud. Och det sker frivilligt av tacksamhet. Amen. Man spelade, man sjöng, man tackade Gud för hans godhet och man tillbad honom. Tacka Gud när du är själv. Den där, jag gör den kort, en anekdot. 17 år gammal, kommer hem från skolan, har läst en bok av Larry Lee, bara en timme. Ja, och det här, Man ska lära sig att be en timme. Jag gick i skolan, jag pluggade. Hur jobbigt var det inte att be? Jag, var dug... jag kunde läsa min bibel. Men att be en timme, hur ska man orka med det? Och Ett av tipsen i den här boken var att tacka Gud. Några kanske minns att jag har berättat det här förut. 17 år gammal, så tänker jag, okej, okay, okay, jag ska börja tacka. Vad ska jag tacka för? Ingen aning. vad ska jag, tacka för. Oh, jag tackar för mamma och pappa. Jag tyckte ju inte alltid om dem och så mina systrar dessutom. Så tackar jag Gud för dem. Och öv, det, det, alltså, där sker det som jag tackar Gud för, jag tror mina föräldrar också tackar Gud för det. Jag får en upplevelse med Gud där. i den här tacksägelsen. Där jag börjar tacka för mina systrar som jag har bråkat med i flera år. Framförallt den ena utav dem. Och tacka Gud. Och, och tårar bryter fram. Jag tackar för mamma, för pappa, för mina systrar. Och jag, jag kommer inte. alltså Jag, jag, jag fyllde en timme. Det är helt, för mig var det här en helt otrolig upplevelse. Och det är naturligtvis därför som jag berättar om den igen. Tacksägelse utlöser någonting. Att medvetet tacka Gud i alla livets omständigheter. Tacka Gud på morgonen, tacka honom på kvällen. Tacka när du är ensam, tacka när du är tillsammans med andra, i hemgrupp, i gudstjänst, i värdgrupp, var du än är. När du tackar Gud ger du den heliga Ande utrymme att ändra dina tankar om en situation. När du tackar Gud ger du den heliga Ande utrymme att genom dig, göra Guds gärningar. De sker i dig och igenom dig. Inklusive under och tecken. När du tackar Gud Så kan du få vara med och se hur Gud vänder förlust och missmod till seger och glädje. Och Det allra största. Att få bli förvandlad och bli mer lik. Honom som vi följer, du och jag. Jesus Kristus, att bli mer lik honom i det vi tänker, säger och gör. Tacka Herren, ty han är god. Amen.